Hej där! Helene här. Jag tänker slå ett slag för vår nya, jag säger fortfarande nya, vår nya webbutik. Jag har inte haft en så himla länge. Den här webbutiken den hittar man dels via sajten Tankecoaching coaching och via 5D coaching. Så man kommer in i samma butik från de här två sajterna. Och där lägger vi upp, vi jobbar för fullt nu, fyller på med mer och mer och mer. Vi lägger upp olika typer av produkter program, ljudfiler, inom personlig utveckling, tankens kraft, attraktionslagen, att må bra, att stärka sitt självledarskap, att släppa fobier, alla möjliga saker som innebär att vi, att du, ni, vi alla kan börja leva ännu mer inifrån och ut. Har du sett våran föreläsning som även ligger öppet här nu på på Youtube, Tankar skapar framtid, så har du hört oss prata en del om att gå från cirkeln att leva utifrån och in, till att leva inifrån och ut. Och det är mycket det de här produkterna syftar till. Så att vi kan må ännu bättre, vara den vi menar att vara och skapa fantastiska, härliga liv. Så att dels i den här koppen så finns det gratisprodukter, vi kommer lägga in fler gratisprodukter också en de som redan finns där. Och sen finns det en del som kostar lite grann. Och det är... Det är både tankecoaching-program kallar vi det för, men det innebär att i de allra flesta nu tror jag det är en videofilm, det finns ju en produktbeskrivning under varje program också. En videofilm som beskriver eh, ett dokument som ganska kortfattat beskriver eh, vad just den här eh, eh, produkten handlar om. För tanken är att det finns ett syfte med att dokumentationen är ganska kort och det är för att man ska mäkta med och läsa igenom den. Så att det inte är en tjock lunta som bara blir liggande utan kort och kärnfullt i dokumentationen, där lägger vi även in övningar så man kan börja jobba med sig själv för att skapa de förändringar man vill ha. Och i pro programmen där så ingår även ljudfiler som är speciellt anpassad efter just det området. Sen lägger vi även ut specialskapade ljudfiler med meditationer, affirmationer, som man kan köpa fristående. Men tipset är att gå in i butiken och kika om det finns någonting där som skulle inspirera dig, som du skulle vilja jobba lite grann med dig själv. För att må ännu bättre, för att utvecklas och, och bli mer den som du innerst inne vill vara. Och tipsa oss gärna för går du in där i shoppen och tänker att ah, det här skulle jag behöva, och så finns det inte där. Berätta! För det är ju inte helt omöjligt att det just den produkten som vi kommer att lägga upp sen framöver. Just nu känns det som att det handlar väldigt mycket om självbild, självkänsla, självförtroende som ligger där och begränsar oss från att skapa det här livet som vi vill skapa. Så att jag tror att vi kommer att sikta på att sätta samman någonting kring det. Lite sugen på att berätta lite mer om det här FEFT som vi nämner ganska ofta. Att kanske göra en, en produkt på det också med film och lite dokumentation, övningar. Sen är det ganska, jag känner mig också väldigt lockad att dra det från, mycket av de här programmen bygger ju på Ja, hur, hur det logiskt fungerar. Men det är ganska intressant att gå mer åt det abstrakta hållet också och prata utifrån energi. Så jag har börjat knåpa på ett program att lägga in där vi verkligen kan stanna upp, jobba med oss själva för att verkligen koppla på oss på vår egen högre visdom. Ibland känns det som att man att det fattas någonting, vi har tappat bort någonting. Men, men det finns där hela tiden. Och att med hjälp av meditationer och lite övningar faktiskt komma in i hjärtat, koppla på det här värdefulla tredje ögat, som gör att vi får access, access ja, tillgång till eh, ännu mer av den visdom som vi redan just nu har inom oss. Ja, vi får se vad det är som kommer här näst i butiken, men som sagt, tipsa jättegärna, gå in och kika och plocka åtminstone ner gratisprodukterna. Men eh, hittar du någonting annat som du gillar så är det ju bara att shoppa loss. Eh, ja, det var snackisen från mig idag. Puss och kram!